Vet du hur mycket skatt du betalar på din lön? Nej, inte exakt. Om du får gissa? Oj, alltså 20-någonting. 20-någonting. Procent? Ja. Det är betydligt mer än så. Ja, precis. Ja, jag skulle säga runt 30%. Ja, nej, det vet jag inte riktigt. 33% av mitt lön? Det är lite mer än så i det totala. Mm. Jag har pension. Och i alla lägen betalar jag för mycket skatt. I procent eller? Ja, vad kan det vara? 60-70 minst. Jag tror jag betalar nästan 50%. Någon som tjänar 30 000 i månaden betalar cirka 50% i skatt. Nej. Nej, är det sant? Nej, det är sanslöst. Ja, det är 30%, det är mycket. Men 50 är ju helt galet mycket. Absolut. Det är inte så roligt alls. 50. Visste du om det? Nej. Ingen aning. Är det förvånat det så pass mycket? Jättemycket. Herregud. 50. Det var jättemycket. Det var jättemycket. Vad tänker du sen när du kommer ut i arbetslivet och får betala så pass mycket skatt? Ja, jag tänker kanske jag inte stannar här i Sverige. Man ska vara helt ärlig. Upplevs att det finns ett stort slöseri med skattemedel? Ja, alltså jag tänker väl att det ska se ut så. Eller alltså så här på något vis. Jag tror att de som har koll, som skriver lagar och sadgar, liksom, som sköter de här systemen, de är ju liksom designade att göra det de ska göra. Så att, alltså, för mig ser det ut som slös för att de inte går till någonting som jag tycker är viktigt, men ja. Jag tycker man ger bort för mycket pengar i form av bidrag till folk som inte ger någonting tillbaka. Alltså det går ju till bra saker, så då tycker jag ändå det är värt att de som tjänar mer ska betala mer. På något sätt så har de ju designat liksom så här, det monetära systemet, så att det är jävligt mycket byråkrater som ska tjäna pengar på att det vänds. Och då kostar ju det här. Liksom. Hej allihopa och tack så jättemycket för att ni tittar på Riks. Glöm inte att prenumerera på våran kanal genom att trycka på knappen här nedanför. Och om ni vill ha nya notiser om de videos som vi lägger upp, så tryck på ringklockan.